Kan du någonsin? Kan du någonsin förlåta mig, Jo? Hilda? Säg ingenting, Otto. Jag vill inte mer. Vill inte. Kan inte. Var tyst bara. Hilda. Hilda. Vackraste. Varmaste. Vänligaste. Hon älskar dig, Otto. Var still bara. Var still bara. Ta dem. Bränn dem. Förstör dem. Nu. Vad är det här? Vad är det här för någonting, Jo? Hon älskar dig. Men jag älskar henne också. Hon var mitt enda hopp. Ingen får veta att jag träffat henne. Och att du, Otto. Ingen. Och, om Lund kommer, säg att jag försökte. Säg att jag gjorde som han sa. Gustav Lund, dansken. Jag trodde så på alltihop, Otto. Varför sköt du mig? Du är så mycket bättre. Så mycket bättre än jag. Berätta inte för någon. Ingen får veta någonting. En butiksinnehavare och hans son blev skjutna i natt. Polisen är efter dig, Jo. Och efter mig. Vi har ingenting med det här att göra. En av rånarna blev skjutna, precis som du. Säg ingenting till någon.